juures mun svakkobietara Edith Anna-Stina ja mun gakt dojar. Hejsan, jag är Anna-Stina Svacko och jag är koltsömmerska. Jag kommer nu att ta med er på en resa genom Sápmi och dräkterna. De människorna som besöker Jokkmokks marknad klär sig ofta fint, för det är det bästa vi vet när vi ska på marknad. Vi samer, vi har ju klätt oss i långa tider i päls. Det är föregångaren till den textila dräkten. Och här ser vi pälsar av renkalvskinn. Även mössor och skor, byxor och handskar kan vara sydda av renens päls. Olika delar används till olika plagg. Vi bytte till oss kläder då, det här röd, gula, blå, gröna ylletyget från Europa och kungahusen och adel. Vi bytte med päls, hermelin, mårdmink, ekorre och vi bytte till oss tyg och andra material från Europa. Så det här med att vi har varit isolerade, det är inte sant. Och Jokkmokks marknad, det är ju ett stort bevis på att vi inte är isolerade, för hit kommer hela världen. Då vi är på Jokkmokks marknad måste vi också få veta mera om den lulesamiska dräkten, alltså Jokkmokkskolten. Jag har med mig 2 representanter från Jokkmokk, och det är Jan-Erik som har päls på sig, modda på lulesamiska. Han har också bällingbyxor och bällingskor från renens benskinn. Han har också blått barmkläde och blå mössa som är brukligt för männen i det lulesamiska området. Och så har vi Carita. Carita har klädeskolt och utanpå har hon yllesjal när hon är utomhus. Kläder, det är då ylletyg och det använder vi till högtid. Då har vi helst en blå eller en mörk klädeskolt. Hon har även mössa som är blå med röda detaljer och tändtråd. Och så en sjal under mössan som är brukligt här i det lulesamiska området på vintern. Då har vi börjat med historiken med päls. Då har vi också skinnkläderna som användes på sommaren. I det här området, lulesamiskt område i Jokkmokk, där kallar man det den skinndräkten för svaltja. Här har vi en kvinna klädd i svaltja i skinndräkt. Den är helt handsydd av hemgarvade renskinn med sentrådaren sydd. Det är många meter man har sytt, och skinndräkten här, den har ett bälte av ormskinn. Så det är väldigt ovanligt, och så har hon olika då tillbehör som en boterska kanske hade på den tiden. Efter päls- och skinndräkterna så började vi använda textil. Och det här är ett exempel på en textildräkt från 1800-talet. Den är från Sorsele-Ammarnäsområdet och den heter vulpugapta. Vulpu, det är kjol på samiska, och det är alltså en kjolkolt. Modet i skärningen, det kommer från Europas mode med ett tajt liv överdel och så en stor kjol. Den är sydd i ett mörkt fint ylletyg, och dekorerna är i det här klädet då rött och blått mestadels på den här varianten som vi bytte till oss från Europa, som jag tidigare pratade om. Här i montern så finns också ett silverbälte. Silvret, det bytte vi också till oss, och det är romersk-katolskt ursprung väldigt ofta. Kommer vi att besöka Arvidsjaur. Det här är man och kvinna från det skogssamiska området Arvidsjaur, söder om Jokkmokk. Det ser man på det specifika med att de har väldigt mycket gult. Det är pärlbroderier på barmkläden och vävda bälten med munkabälten med hoppor, alltså rutiga mönster. Kvinnan kan ha svart eller rött barmkläde, man ser det röda bakom henne. Alla våra samiska dräkter läses så att det är ett tyst språk. Man kan se om man är gift, om man är ung eller gammal, om man är från vilket område man är och ibland vilken familj. Så det är dekorerna på dräkterna som säger var vi är ifrån och vem vi är. Och det är ju vår identitet, våra dräkter. Och här ser man också att de har lagda skoband. Det är fingerflätade skoband. Man har skoband i 3 fält och mannen har rutiga i flera färger.
Så var det dags att ta med er till Arjeplogsområdet. Det är den sydligare delen av det lulesamiska området. Och jag har med mig 2 representanter även från Arjeplog. Och det är Erika som har på sig en grön klädeskolt med taggdekorer, med zigzagdekorer. Och det var första varianten av annat än raka klädesdekorer när man fick tag på saxar. Hon har även oväderskrage på sig och det är njalmefatta på lulesamiska. Det är plagget man använder när det är oväder, det hör man. Alltså ett vinterplagg. Och så har vi med oss Sara, hennes dotter, som har då barndräkten från samma område som mamma såklart. Och vi ser att hon har ett pärlbandkläde med glaspärlor. Och där ser vi då halsdekoren som också har zigzag. Och så har de i Arjeplog också vävt bälte. Då fortsätter vi vår resa i Sápmi söderut. Det här är Frostviken Idre. Och här ser vi en hel familj i kolt, i gapta som det heter på sydsamiska. Den här familjen har rutiga barmkläden som ni ser innanför V-ringningarna, innanför koltöppningarna. De här är broderade med pärlor både för mannen och kvinnan. Mannen har ett stort solkors på sitt bröst, på sitt barmkläde. Och kvinnan har små dekorationer. Båda har bälten broderade med glaspärlor. Och det är också någonting som man bytte till sig genom handelsvägar som kom till norska kusten ofta. Här har vi då en flicka i en klarare blå färg på kolten. Och barn har ofta ljusare koltar och kanske lite enklare dekorationer. Men annars så är de ofta klädda som vuxna. Här kan vi också nämna att hon har en silverbrås. Och silver, det skyddar mot det onda. Vi får silvergåvor redan som barn för att trollmor inte ska byta bort barnen. Så silver, det är viktigt för oss. Det är ett sätt att dekorera sig för fest. Så är det dags att veta mer om Karesuando-området. Jag har med mig 2 representanter från Karesuando. Och Hans-Erik har en mörkblå klädeskolt. Och Aino Söfe, hon har en festkolt med lite glitter. Karesuando-dräkten, den finns i hela det samiska området på grund av att de blev tvångsförflyttade från Karesuando till hela det samiska området på svensk sida i början på 1900-talet redan. Vi ser att Hans-Erik har blå klädeskolt och det är högtidskolt. Det är när man ska vara riktigt fin och kanske vara med på familjehögtid som det ofta var på marknaden förr. Bröllop, dop eller andra högtider. Dekorationerna på Karesuando-kolten och andra nordsamiska dräkter. Den som jag har på mig, det är Gällivare. Och det kommer från att dekorationerna en gång var förstärkning mellan sömmarna på pälsen. Så det är en detalj som fortfarande finns kvar från tiden från päls. Aino Söfe har en sidensjal. Fransarna knyter man för hand. Sidensjalen den används från Gällivareområdet och norrut i hela det nordsamiska området. Och så har hon bling och glitter och spets för att det är fest. Och på Jokkmokks marknad så är det ju ofta samedans. Hon har också vinterskor, en noftagat på nordsamiska, och vita skor, det är högtid. Då är man fint klädd. Och så har hon bällingbyxor eller holkar som kvinnorna har, att man har bara korta byxholkar på vintern. Jag är jätteglad att ha fått visa er runt Sápmi och hoppas att ni får uppleva det här live en vacker dag.